Hej allihopa och välkomna tillbaka till min kanal. Det här är andra gången i rad som jag har en solbränd näsa i min video. Woo! Den här gången tror jag till och med att det är ännu värre än förra. Men det var inte det jag skulle prata om idag, utan idag så är det dags för en vanlig timelapse igen, eller speeddrawing. Men det som är lite speciellt med den här är att jag faktiskt inte har ritat de här teckningarna särskilt nyligen, utan det är ett projekt som jag gjorde år 2014. I ettan på gymnasiet så fick vi uppgift att göra som ett litet projekt på ett halvår. Valfritt tema, valfri teknik, valfritt allt. Och då valde jag att arbeta med färgpennor och rita 4 stycken porträtt. Och de här porträtten nämnde jag lite i min förra video som var min Q&A. Jag lägger den här uppe i ett. Någon av sidorna. Jag vet inte vilken. Om ni inte har sett den videon så är det i alla fall en porträttserie på 4 stycken teckningar där jag ritade Zlatan Avicii, kronprinsessan Victoria och Astrid Lindgren som Sveriges 4 stora rovdjur. Björn, lo, varg, järv. Vad mer kan jag säga? Jo, jag var med i en utställning som heter Liljevalchs unga vårsalong år 2015 med de här. Jag var en av dem som blev utvald och då fick jag gå på vernissage. Det fanns massa god choklad och dricka och sånt. Och det kändes väldigt coolt att gå runt där bland alla andra duktiga konstnärer. Och det var jätteroligt. Och jag filmade faktiskt när jag ritade alla de här teckningarna. Dock så var det innan jag insåg att man kan filma med en systemkamera. Men istället så tejpade jag inte. Jag tog min mobil och satte upp på mitt stativ. Och sen så spände jag fast den med gummisnoddar runt. Väldigt ostabilt, men så gjorde jag i alla fall. Och innan jag kom på att jag ens kunde använda ett stativ så lutade jag bara telefonen mot typ en liten bluetooth-högtalare, så i början av vissa videorna så kommer vinkeln vara väldigt speciell. Men ni får stå ut med det blir bättre sen. Och kvaliteten är ju allmänt bara halvkass eftersom jag filmar med min iPhone. Jag tänkte i alla fall att ni kanske tycker att det här är kul att kolla på. Men nu ska jag sluta babbla och jag tycker vi drar igång direkt med videon. Thank you.
Det var allt för idag. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Om ni tyckte om den så får ni jättegärna trycka på tummen upp. Det gör mig jätteglad. Och prenumerera om ni inte redan gör det. Jag kämpar på med att rita mina sommarpratare. Jag vet inte om ni har sett det. Om ni följer mig på Instagram så lär ni inte missa att jag ritar alla årets sommarpratare. 58 personer. Jag tyckte det var en bra idé i början, men ja. Jag hoppas att ni har en fortsatt bra sommar och att ni inte bränner era näsor lika mycket som jag. Ta hand om er så ses vi. Hejdå!